Sara Arvidsson, marknadsstrateg på Swedbank. Om man tittar ut över världens problem idag, vad har vi de största problemen när det gäller ekonomin? De största problemen har vi i Europa med den låga inflationen. Vi har också stora problem i tillväxtmarknaderna, där med för hög inflation på många ställen och strukturella problem, alltså inkomstfördelningsproblem också i många av de här stora länderna. Tillväxtländerna, det är bland annat de här BRIC-länderna som vi talade om, ja, Brasilien, Indien, Kina. Ja, precis. Och där har du saktat av? Där har det saktat av. Kina växer ju fortfarande i en årstakt med 7,5% och det är ju ingen dålig tillväxt. Men de kommer från nivåer på 13-14% och de är ett stort exportberoende land med mycket beroende av export, och de behöver reformera sin ekonomi och förlita sig mer på den inhemska konsumtionen för att få en stabil tillväxt även framöver. Så att här kommer vi få se en liten inbromsning nu. Samtidigt så finns ett hopp i USA. Det finns ett hopp i USA. Där har man lyckats reformera sig ur den djupaste svackan faktiskt. Inte genom att sänka räntan då, för den ligger ju redan på noll, utan genom att göra tillgångsköp i stats- och bostadsobligationer. Och det här har man gjort nu i 3 omgångar. Och nu har ekonomin hämtat sig så pass bra så man håller på att helt trappa ner, alltså ta bort stödköpen efter den 3:e omgången. Det där är en helt ny metod som man har provat. Ja, det är en helt ny metod som man har provat. Den är oprövad tidigare, och det man har oroat sig för är att det ska finnas tillgångsprisbubblor någonstans i ekonomin. Det har vi inte sett ännu, utan vi har sett att det här har haft effekt. Och nu när de här stimulanserna tas bort så kan man ju också så småningom börja höja räntan. Men man behöver fortfarande gå försiktigt fram i USA för att inte skada den här än så länge ganska sköra tillväxten. Kan det där vara någonting för svensk ekonomi också? Ja, det kan det vara. Och det kan framförallt vara någonting för europeisk ekonomi, där man just nu diskuterar huruvida man kan göra någon form av kvantitativ åtgärd eller lättnad även i Europa. Men det är svårare i Europa. Men det förväntas att det kommer nu under hösten i någon form. Och det tycks vara svårt i Sverige. Det vill inte sätta riktig fart. Nej, det vill inte sätta riktig fart. Och det beror ju på att vi är en liten exportberoende nation. 75% av vår export går ut till övriga Europa. Där är ju tillväxten på många ställen, inte alla ska jag säga, för det finns undantag som England till exempel som går bra, men framförallt EMU-området som går sämre. Och vi är ju beroende naturligtvis av att de köper våra exportvaror, och där har vi sett en minskad efterfrågan de sista åren. Och det är Norge och Tyskland som är våra främsta exportpartners? Det är våra främsta exportpartners, och det positiva är ju att Norge faktiskt börjar hämta sig efter en svacka som de hade under inledningen av året här också nu. Vad ser du nu? Nu är det val, och vilka krafttag behövs tror du för att få igång en uppåtgående trend här nu? Ja, framförallt så krävs det att politikerna tar sitt ansvar vad det gäller hushållens upplåning. Vi har en väldigt kraftig upplåning av hushållen i Sverige idag som faktiskt i viss mån hotar den finansiella stabiliteten. Vi har ju väldigt sunda och fina statsfinanser. Men det här kan ju lätt vända om hushållen skulle börja stå för kreditförluster till exempel. Man är ju lite rädd för den här så kallade bostadsbubblan. Ja. Hotar den? Ja, alltså vi har ju en bostadsbubbla, har vi ju inte egentlig mening idag eftersom vi har så lågt byggande. Så att än så länge drivs ju tillgångspriserna väldigt mycket av det låga byggandet också. Men om man skulle börja göra åtgärder nu, alltså hushållen kommer ju få det sämre ställt ekonomiskt under 2015 och 2016 på grund av höjda skatter. Vi vet ännu inte vilka skatter man höjer, men vi kommer få mindre pengar att röra oss med. Dels så kommer räntan börja stiga så småningom under slutet 2015 tror ju vi. Och sen så kommer vi också få större utgifter i form av skatter, och det här kommer ju lägga locket lite grann på konsumtionen. Vågar du vara optimist? Jag vågar vara optimist ändå, det tycker jag absolut. Vi behöver förlita oss mer till att industrin tar fart igen, att företagen börjar växa och investera. Också att vi får kanske lite lönedriven inflation så småningom, att lönerna ökar. Men för det så krävs ju naturligtvis att någon köper våra exportvaror. Och ser du några tecken i skyn idag som du kan tolka positivt? Oj, vilken svår fråga. Ja, alltså vi ser ju att tillväxten fortsätter att ta fart och att det lättar ut i Europa. Vi har fortfarande en återhämtning även om den går långsamt.
Så att på lite sikt så visst finns det ljusa tecken också. Ska vi hoppas på USA? Jag tycker vi ska hoppas på USA. Jag tycker vi ska hoppas på att de geopolitiska konflikterna löser sig också. Framförallt mellan Ryssland och Ukraina som ligger oss närmast här. Som en våt trasa över utvecklingen. Ja, som en våt trasa. Men man ska ändå inte glömma bort att vi har ungefär Europa som grupp 5% exponering av våran totala BNP mot ryska ekonomin. Medan den ryska ekonomin har nära hälften av sin ekonomi mot Europa. Så det är de som förlorar mest på... Det är de som förlorar mest på de här sanktionerna just nu, ja. Tack. Sara Arvidsson. Tack.